Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video och ett något platt ansikte. Som ni ser har jag ingen bronzer, inget rouge, ingen highlighter, ingenting. Men mycket annat smink. Jag har redan spelat in idag en liten recension på Tati Beauty, eller ett första intryck på Tati Beauty. Och den är antagligen redan uppe på kanalen om ingenting annat har hänt liksom. Idag ska vi recensera och testa Make The Makes nya paletter. Jag såg de här på Make The Makes Instagram och bara, oh lord, de ser löjligt mycket ut som hourglass paletter. De här paletterna ifrån Make The Make kommer i två uppställningar och den ena är Apricot som är något mörkare och betydligt mer varm. Super, super fin. Jag har inte känt på de här ingenting än, men alltså wow. Den andra är Berry som då är en något kallare och något ljusare variant. Så det som de tycker då att man ska använda de här är alltså att det är en highlighterprodukt, en blushprodukt och en blurring, alltså typ ett som ett setting powder. Det är ungefär hur paletterna från Hourglass också brukar vara uppställda. Jag ska visa lite, jag har lite olika paletter från Hourglass, jag har ganska många, jag har också en del singelprodukter från Hourglass. Men jag har två stycken här som är två av mina favoriter som jag använder absolut mest. Den översta, det är Ambient Lighting Palette, eller alla är så, och det här är med färgen Dim Light, Incandescent Light och Radiant Light. Det är som Finishing Powders slash Setting Powders, alltså det är väldigt lätta Finishing Powder för att få lyster tillbaka till ansiktet och sånt. De finns också allihopa i singelfärger. Sedan har jag då den här, och den här är Ambient Lighting, och det här är Ethereal Edit. Och här har du alltså då en strobing, alltså en mer highlighter liksom, en blush och ett sånt här då setting powder. Sedan också för att vi skulle ha saker att jämföra med idag, eftersom inte mina paletter ser exakt likadana ut som Make The Make, så plockade jag också fram den här. Det här är förra årets julkollektion från Hourglass och en av mina all time mest använda paletter i hela kollektionen. Det här är Ambient Lighting Edit Unlocked. Finns också i år på julkollektionen, de har bara bytt förpackningarna. Det här är i alla fall en av mina här. Här finns det bronzers, highlighters, rouge, you name it. Så oavsett idag så tänkte jag att på ena sidan så ska jag använda lite Make The Make. Och på den andra sidan ska vi använda Hourglass och se lite hur jag tycker att de applicerar, hur jag tycker att de funkar, hur jag allmänt tycker om dem. Så jag hoppas att ni är taggade på det här. Jag vet inte exakt vilka färger jag kommer använda, jag kommer nog blanda lite, kanske testa några olika. Men det är framförallt formulan och jag är väldigt, väldigt bekant med Hourglass formula eftersom det är en av mina favoriter. Men kan vi bara ta en sekund och appreciate the packaging. Jag tycker att det här är sinnessjukt smidigt. De är fyrkantiga så de är enkla att stapla, förvara, ta med. De är plast men de känns inte plastiga, alltså de känns inte billiga. De är ganska bulkiga men det är för att det är bakade produkter, alltså produkten är liksom lika hög i paletten som förpackningen är liksom. Gillar verkligen färgkonstellationen, jag tror verkligen att man skulle kunna gilla det här, alltså så. Bara för att det står blush, highlight, blurring, bla bla bla, så behöver man inte alltid använda dem som det. Jag kommer att använda den här som jag tror är, vad ska man säga, setting powder-delen i den här, om man säger, som bronzer idag tror jag till exempel. Eller kanske den här som är deras highlight-variant i den kanske. Vi får se lite. Oavsett så känns de fruktansvärt fina. Men jag ska börja med att bara, ja, oh, so smooth, och swatcha de här lite så vi får se en liten bild av dem. Okej, de är extremt mjuka. Oh lord, den här. Det här är alltså då apricot. Nej förlåt, det här är berry såklart. Och det är alltså tre helt fenomenalt fina färger. Ganska nedtonade. Jag tror absolut att den här som är setting powder delen, den man ska säga, den här som är lite mer blurring, kommer passa perfekt som en bronzer för mig och resten som rouge. Jätte, jättefina. Då byter vi hand och palett då. Då är det samma princip här. Det här är alltså apricot. Så då ska vi känna. Oj vad mjuk. Så himla mjuka. Verkligen påminner mig om Hourglass hittills. Okej, apricot känns lite mer för min underton faktiskt. Jag tror att den här skulle vara lite mörkare än vad den var. Den här kan jag nog använda som ett setting powder faktiskt. Och sen har vi rouget då och den som ska vara en highlighter. Som antagligen är lite för mörk, men som en rouge topper eller någonting annat så känns den fantastiskt. Så det känns bra och väldigt lovande hittills.
Jag kommer att använda samma borste på båda sidorna bara för att vi ska få ett likvärdigt resultat. Det här är också borsten som jag använder väldigt mycket och är väldigt bekant med. Det här är Linda Hallberg 310 och är en av mina favoriter. De är helt rena, jag tvättade dem igår extra för det här så att de inte skulle ha någon produkt på sig. Så jag kommer att börja med hourglass-sidan. Jag kommer inte prata så mycket om det utan jag kommer att applicera ett solpuder på hourglass-sidan som kommer då vara min vänstra och eran höger då. Och sedan kommer jag att prata lite mer när jag applicerar Make the Mix. Okej, så det var bronsen på Hourglass. Nu börjar jag äntligen känna mig lite mer hemma. Älskar bronsen. Jag har två bronser. Jag har en ljus bronser också som heter Light Bronzer tror jag. Eller Light Bronze. I en singelförpackning också. Men jag använder den från paletten nu. Och sedan kommer jag då att använda den här då. Och så ska vi se här. Det här är alltså i Berry, och det är alltså den här som ska vara som ett setting powder då. Hoppas jag kommer funka som ett solpuder då. Så jag tar samma pensel. Oh, väldigt pigmenterad ändå. Enkel att plocka upp på penseln. Det gillar jag verkligen. Jag kommer inte snabbspola någonting här utan ni kommer få se. In action. Verkligen den är bra nog för att... Alltså den kommer inte vara riktigt lika mörk som Hourglass. Men den här går absolut att bronsa med för mig. Jag tycker att de här är lite mindre hårt packade. Alltså de plockar upp på penseln lite snabbare än Hourglass. Vilket inte alltid behöver vara dåligt. Väldigt, väldigt mjukt blir det här på mig. Men väldigt, väldigt fint. Om man vill ha väldigt mjuka produkter. Vilket Make the Make är. Det är hudvårdsvänliga, snälla, mjuka produkter. Så kommer man gilla det här. Och jag har haft lite otur med Make the Make innan. För att färgerna inte har varit perfekta. För mig. Och wow, jag gillar den här nästan bättre. Det kan vara lite färgen med. Men wow. Applicerar fantastiskt. Jag ska applicera den klart så får vi se hur det känns. Nu när jag har applicerat den här klart så insåg jag någonting som vi hade kunnat göra. Jag tror att den här är väldigt, väldigt lik. Nu ska vi se här. Jag lär mig aldrig, du vet, vilken sida man ska läsa på. Och det ber jag om ursäkt på. Jag tror... Alltså min favorit i den här är den här. Den här använder jag. Den här är snart hittat pen. Den är helt platt mot de andra som ni ser. Men den här som är här. Nu ska vi se här då. Nu gissar jag då. Nu läser jag liksom. Den som är där läser jag här. Det här är Radiant Light. Det kan också vara Dim Light. Men jag är ganska säker på att det är Radiant Light. Nu kommer jag ta den här från Make the Make som jag har använt som en bronzer. Bygga upp den ganska mycket så att ni ser. Sen kommer jag ta samma färg på ett annat finger. Ja, de här är ta med fan nästan identiska. De här är, jävlar vad lika de kändes i alltså pannen när man rör dem. Och när man lägger dem bredvid varandra så här. Det är lite skillnad i dem såklart, men alltså de är fruktansvärt lika. Jag gillar verkligen det här pudret överlag. Jag är helt övertygad om att jag skulle ha älskat det här pudret bara som ett lite mer allmänt overall glow. Och det tänkte jag att jag skulle ge mitt ansikte nu då. Det här är alltså då den apricot. Nu kommer jag att ta den här färgen som är den ljusaste. Och då min favoritfärg ifrån Hourglass som är då den här andra då som jag tror heter Dim Light. Det här måste jag ta reda på för att jag vill, när den här börjar ta slut så ska jag beställa den här i en egen stol, alltså en egen produkt liksom. Så jag måste ta reda på det. Men det går väl att googla. Men den kommer jag i alla fall använda mot den här då. Och det kommer jag att lägga överallt annars där jag inte kommer lägga bronzer, rouge, highlighter. Och det här är rätt penseliga. Så jag kommer börja med Make the Mix den här gången. Jag vill också notera att jag har satt min concealer och foundation i hela T-zonen med ett setting powder som är gjort för att sätta ner concealer och så. Det gör jag alltid. Jag kan sätta ansiktet med ett sånt här typ utav puder men inte typ under ögonen och så. Jag tycker att jag har något mer lyster på Hourglass-sidan men alltså ärligt talat typ inte. Det känns väldigt likvärdigt, de applicerar på väldigt liknande sätt. Hade jag haft Make the Make innan Hourglass hade jag aldrig känt ett behov av att ha Hourglass. Nu är det bara svårt att nå upp till de kraven om man säger. Fruktansvärt väl malet och bländar superfint de här ifrån Hourglass. Vi ska testa lite rouge också och vi ska se här vilket jag ska använda. Jag tror att jag kommer använda mittenrouget längst, alltså den som är här då i Hourglass Unlocked och den här ifrån Berry paletten. De tror jag kommer vara likvärdiga och de kommer också passa den här ögonsminkningen väldigt mycket. Så jag kommer börja med att applicera Hourglass den här gången bara för att göra er extra förvirrade såklart. Och sedan så ska vi prata lite under tiden som vi sätter på Make the Make. Nu är det då upp till bevis. Det är alltså mitten. Oj! Vad mycket mer pigmenterad jag var! Vad mycket mer pigmenterad Berry var då ifrån Make the Make. Det gör ingenting, det var bara stor skillnad.
Okej, okay, inte på ansiktet. Det bara kom upp väldigt mycket mer på penseln. Hourglass har ganska hårt packade produkter. Och det är ju för att man ska få det här mjuka, ni vet. Mm. Jag kommer blanda i bara en dutt av den här. Som ska vara lystergivande produkt egentligen. Ja, där. Då blir resultatet väldigt, väldigt likt Hourglass-sidan. Gud, jag undrar om inte jag föredrar just nu. Ska bara, nu bytte jag pensel om ni inte såg det. Ska vi se om jag bara kan... Gud vad mycket rouge det blev. Men det är lugnt, it's all good. Jag tror att det känns som ganska mycket rouge också för att jag brukar ha ganska mycket mer solpuder. Mm. Okej, okay. Definitivt åsikter. Nu ni ska hoppa upp så att ni verkligen ser. Överlag, formeln är väldigt, väldigt lik. Hittar man färgval som man tycker om, och det tror jag absolut att man kommer kunna göra. Jag tror, frågan är om jag ska ta, nu ska vi se, det här var min Make the Make. Frågan är, när jag ändå har testat så himla mycket, jag vill testa, nu ska vi se, ska jag lägga ner rätt. Det här är apricotpaletten. Men jag tar den här nu, som då heter, nej de har inte namn eller? 1, 2, 3, okej. Okay. Det här är i alla fall highlighterfärgen i den här. Eftersom bronsen på Hourglass är ganska mycket mer lystergivande än vad Make the Make är, så ska jag bara se här. Och ja. Och det här är ju en highlighter, så man får ju vara lite försiktig. Men den här kan ju inte jag highlighta med, för jag är alldeles för ljus. Men var inbillade mig bara nu? Jag tror inte det. Kolla. Det där blev ju mycket bättre. Gud, den är jättefin. Jag måste titta, vad är min spegel? Vilken lyster. Nu blev den ju mycket mer lik Hourglass-sidan. För att Hourglass har väldigt mycket lyster i sina. Och det är ju för att man ska få den här ganska naturliga looken. Som jag inte nödvändigtvis är jättebig fan av. Men jag älskar Hourglass-spikade produkter. Så, sammanfattningsvis. Fantastiska. Eller? Mycket imponerad. Jag har som sagt inte, Make the Make har inte helt fångat mitt intresse som många andra, eller mitt intresse jättemycket, men har inte fångat mitt för att jag tycker att ett skandinaviskt märke, för det är en Skin Citys egna märke om man säger, som fokuserar nu på Norden, jag ser att de har rollat ut lite typ till England och så, att man måste fokusera på att majoriteten av oss kan ha, och jag förstår att många är glada att det finns lite mörkare färger och så, men i mitt huvud så är inte jag en så konstig färg. Att det borde, att jag borde ingå i deras så här, där, alltså ja, största kundkrets liksom. Och jag, det har varit alldeles för mörkt, jag vet att jag har hört väldigt mycket samma. De har också varit alldeles för rosa. Vilket jag inte nödvändigtvis vet om jag håller med om, men jag tycker att de är alldeles för mörka i alla fall. Så jag har varit besviken, men det finns ju en del produkter som är överdrivet bra. De här är absolut i topp. Jag är super super imponerad av de här. Som ni ser så är det väldigt lite skillnad på mina ansikten. Jag känner Hourglass-produkter extremt bra tycker jag, alltså puderprodukter till ansiktet då. Och jag tycker att de här är ett jättefint alternativ. Så för mig är det här helt klart en dupe, kanske inte en color dupe som sagt. Men jag har ju inte heller alla Hourglass-produkter, utan jag använder ju de som jag använder mest liksom. Hoppas att ni tyckte att den här videon var lite kul, även om det kanske blir lite rörigt, men jag gillar det, jag är sån. Jag har varit löjligt taggad på att testa de här, så jag kommer absolut fortsätta använda dem varje dag faktiskt. Jag kommer älska det. Om jag inte sa det i början, så om ni undrar vad jag har på ögonen, så använder jag just nu Tatty Beauties. Och den håller jag på att spela in en recension på, eller en liten första intrycksvideo. Så om ni vill veta mer om looken överlag, så kika in på den videon, den bör redan ligga ute på kanalen. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon, glöm inte bort att ha en fantastisk dag, bra jobbat Make the Make, så syns vi igen i min nästa video.